Herregud hur mycket folk. Hej! Hörrni, många utav er kanske undrar vem jag är. Jag heter Micke och jag sjunger i Highlights. Och jag propsade på att vi skulle ta med den här. För att vi måste ju sätta upp den någonstans. Så att folk som inte känner till oss vet vilka vi är. Men det gick ju käpprätt åt skogen. Så att jag vet inte riktigt vad vi ska göra med den här idag. Vill du ha den som filt? Ja, fast ta undersidan så att det inte blir gräsfläckar där uppe. Och sen tänkte vi så här också. Det låter jättefint, Christian. Vi försöker bara ge de andra lite medhörning också. Ah, vad bra. Då pratar jag vidare. Vi tänkte så här, vi kör lite allsång eftersom det är säkert ingen annan som har kommit på den idén. Men det var det. Men vi har lite hottare låtar kan man väl säga. Har ni fått papper av Amanda? Ja, vad bra. Och ni som inte har fått papper, ni kommer kunna de här låtarna i alla fall. Det är bara att klämma i refrängerna så gott ni kan. Nu ringer det här också. Min mamma ringer alltid på konstiga tider. Så, ska jag stänga av? Så gör man väl inte mot sin mamma? Ja, fast jag är ju på jobbet nu. Jaha, ja. Det känns ju lite konstigt att svara. Är ni med allihopa? Nu är jag med. Då gör vi så här, att vi låtsas att jag är Lasse Berghagen och sen gör jag en stor entré här bakom så vi låtsas att ni inte har sett mig innan. Och så vrålar ni och skriker och så låtsas vi att vi har kul helt enkelt. Jag springer bak här så kommer jag tillbaka. Mina damer och herrar, Micke Mårtensson! Du har då aldrig trott på tårar. Det passar in. Ni ser att vi ska gå vidare i vårt unika allsångsprogram här i grön.